Tittar vi vidare på de så kallade köpehandlingarna, vi har ju tittat på köpekontraktet. Tittar vi på något som heter köpebrev, och så säger jag att det är frivilligt och det är en sanning med modifikation. För att det finns faktiskt stora vinster med att skriva ett köpebrev. Vi kommer till det sen, lite mer när vi pratar lagfart. Men det är inget tvång för ett bindande fastighetsköp att man har upprättat köpebrev. Fast man bör kanske göra det i alla fall. Köpebrev, det används som ett kvitto på en genomförd betalning, bland annat. Och det används också vid ansökan om lagfart. Och det är ett begrepp som jag kommer definiera senare. Så av de här anledningarna så kan det vara bra att skriva ett köpebrev. Och det gör man ju då. Kontraktet, det skriver vi när vi kommer överens om fastighetsaffären. Köpebrevet, det kan vi skriva när vi har fullt betalat för fastigheten till exempel. För då fungerar det som ett kvitto på genomförd betalning. Och återigen så finns det mallar på det här på Villaägarnas Riksförbund bland annat. Om ni googlar på det och köpebrev. Ni kan säkert hitta andra mallar också. Villaägarnas Riksförbund är bara ett exempel på det. Som sagt var, det här bör man skriva. Och jag kommer kanske till det lite mer sen för vad det har för praktisk betydelse. Så man bör skriva det, men det är inte så att fastighetsköpet är beroende av det. Köpekontraktet var man ju tvungen att ha för att det skulle vara ett bindande fastighetsköp. Köpebrevet måste man inte ha av den anledningen. Man kan också göra någonting som heter likvidavräkning. Det är också någon form av köpehandling. Och det här är ett krav om köparen ska ta över lån. Det framgår 4.16 JB. Alltså om jag köper en fastighet av dig och du har belånat fastigheten. Det gör vi ju ofta när vi köper fastigheter. Vi har ju sällan så mycket cash liksom att vi kan köpa fastigheten. Den kostar ju så mycket. Så vi får låna pengar och då belånar man fastigheten så att fastigheten fungerar som en säkerhet. Det här kan ni lära er mer om i min lektion om fordringsrätt, där jag pratar om olika säkerheter. Men då är det ju så här att om ägaren inte kan betala amortering och ränta och så på det här lånet, ja då kan ju banken eller låneinstitutet då ta fastigheten och sälja den. Det här pratar jag mer om i affärsjuridiken när det handlar om utsökningsrätt faktiskt. Det är inte säkert att ni tittar på denna lektionen när det handlar om affärsjuridik. Jag går inte in så där väldigt mycket på utsökningsrätt när det gäller privatjuridik. Lite grann faktiskt kommer jag in på utmätning och så där. Så att ni kan nog hitta lektion om det också om ni vill. Utsökningsrätt eller bara utmätning. Vad som gäller om man inte kan betala sina skulder. Men ja, banken kan då sälja huset. Om jag då köper en fastighet som är belånad, då övertar jag lånet om du inte löser lånet. Det vill säga om du inte betalar av lånet med de pengar som du får av mig när jag köper fastigheten av dig. Och om jag ska ta över lånet, då måste vi göra en så kallad likvidavräkning. Där det framgår att av den köpeskilling som du och jag har avtalat, som framgår av köpekontraktet, så ska jag bara casha, alltså betala i pengar. En del utav det. För resten är att jag tar över ditt lån. Det gör vi genom en så kallad likvidavräkning. Och det är liksom hur mycket då av köpeskillingen som består av övertagarens och säljarens lån. Så när jag har köpt fastigheten, om jag övertar dina lån, det har inte jag varit med om. När vi köpte vår fastighet till exempel, då löste säljaren lånet. Vi tog ett nytt lån för hela köpeskillingen. Det tror jag är det vanligaste, men man kan ju också göra så att man slipper den processen genom att du som säljare bara säljer fastigheten som då är belånad och jag som köpare tar över lånen. Då ska vi ha en likvidavräkning. Och det här införs ofta i köpekontraktet. Det finns då i en av de här klausulerna, paragraftecken, men en av de här klausulerna i Villaägarnas Riksförbunds mall bland annat. Det finns nog med i massa andra mallar också som vi kan hitta på nätet. Ja, det var allt om köpehandlingar.